North Chemical. Ja. Och den presenteras av vd Stig Norberg. Tack så mycket. Varsågod. Hej allihopa, mitt namn är Stig Norberg och är vd för North Chemical. Och som support och stöd till mig själv här uppe och så har jag Carl-Johan Steifelt. Det är gruppens CFO och vd för Aktiv Kemi i Småland. Vi kommer inleda lite kort här med en liten fabriksvandring. Ni kommer få lite bilder från Allingsåsfabriken och från Rörvikfabriken. Tack. Stig Norberg, vd och grundare av North Chemical. Hållbarhet är inte längre en snäv nisch, utan snarare ett grundläggande krav från konsumenter och tillverkare för alla produkter i den kemtekniska branschen. Vår bedömning är att miljöfrågor kommer att öka ett fokus i framtiden. North Chemical har egna labb i Allingsås och Rörvik där vi har specialutbildad personal för just miljöfrågor och miljöprodukter. Vår målsättning är att bli marknadsledande leverantör till Nordens största återförsäljare av svensktillverkare och miljöcertifierade rengörings- och underhållsprodukter för såväl professionella som privata användare. North Chemical består idag av dotterbolagen Aktiv Kemi, Clean Partner International samt Maritech Technologies. Och vi levererar produkter till bland annat Statoil, Wallenius Marine, Volvo, Tools-kedjan, TT-Line och ett flertal andra välkända dagligvaru- och detaljhandelskedjor. Aktiv Kemi är ett företag i Rörvik som egna fabriker tillverkar kemtekniska produkter. Vi tillverkar flytande, pulver och tablettform. Vi försäljer inga produkter i eget varumärke utan de försäljs under våra kunders egna varumärken. Och ända sedan starten 1992 har vi skapat och utvecklat en stor och bred erfarenhet som vi har till nytta av när vi utvecklar nya produkter och när vi skapar långsiktiga relationer med våra kunder. Aktiv Kemi var en av pionjärerna inom miljömärkta produkter och är idag en ledande aktör inom hållbar produktion, miljömärkta produkter och private label. Med en modern produktionsanläggning i Rörvik i Småland och med försäljning i hela Norden bearbetas marknaden kontinuerligt. Clean Partner grundades 2005 genom uppköp och sammanslagning av flera olika företag. Tillsammans skapades ett bolag med en unik bredd inom rengöringsmedel mot den professionella marknaden. Såsom fordonstvätt, industri, livsmedel, klotter, hygien och private label. Grunden ligger i fyra varumärken. Snowclean, Strövels, TrueTest och Hiab. Där det äldsta grundades redan 1951. All utveckling och produktion sker här i vår egen anläggning i Allingsås. Som även har en tydligt kundorienterad forskning och utvecklingsavdelning vägg i vägg med produktionen. Clean Partner har en rikstäckande säljorganisation i Sverige kompletterad med specialiserade återförsäljare i övriga Norden samt Centraleuropa. Detta gör Clean Partner till en stark aktör inom kemteknik med ett omfattande sortiment inom fordons- och industrirengöring. Maritech grundades i början av 80-talet och säljer varumärket Marisol. Marisol har ett komplett sortiment av rengöringsmedel och vattenbehandlingsprodukter mot den marina sektorn. Marisols produktutveckling och tillverkning sker precis som med Clean Partner i vår egna anläggning här i Allingsås. Tillsammans med våra dotterbolag ska vi på North Chemical nu förstärka vår position som experter på rengöringsprodukter för främst den nordiska marknaden. Bolagets avsikt är att tillväxten ska ske genom både organisk tillväxt och genom förvärv. Vi ser redan idag flera möjligheter att växa genom förvärv av denna typ av små och medelstora tillverkare och på så sätt skapa ännu bättre förutsättningar för tillväxt och ökad lönsamhet. Vår bedömning är att det kommer att ske en konsolidering i branschen. Genom en listningsemission kommer North Chemical att tillföras det kapital som krävs för ökad tillväxt, ökad effektivitet och ökad lönsamhet med målsättning att bli marknadsledande. Vi måste öka kapaciteten för att växa med våra kunder. Utvecklingen kräver en producent som kan bidra med sparring genom hela konceptet och tillföra produkterna värde. Det kan North Chemical genom en solid verksamhet med kapitalberedskap så att vi kan investera ytterligare kapacitet när det blir nödvändigt. Koncernens omsättning översteg 150 miljoner kronor under 2011 och har samtidigt etablerat sig som en koncern på listan över Sveriges 10 största kemtekniska industrier mätt i nettoomsättning. Vi erbjuder nu en investeringsmöjlighet i ett växande bolag och söker därav 30 miljoner kronor till en företagsvärdering om 60 miljoner kronor. Pre-money value så kallat. Vi tyckte det var lämpligt att inleda med den här filmen för att få en liten helhetsblick över lite grann fabrikerna, lite varumärken, lite grann vi sysslar med.
Och det vi håller på mycket med det är ju då schampo, diskmedel, tvättmedel, fordonsvårdsprodukter etc. Och jag tror att de flesta av er här är konsumenter i den sektorn också. Då går vi vidare. Hur funkar det här då? Bara köra på. Vår vision nu är att bli marknadsledande underleverantör till Nordens största återsäljare, svensk tillverkare och miljöcertifierade rengörings- och underhållsprodukter för såväl den privata som industriella marknaden. Nord Chemical, vi har en långsiktig, vi har en bra affärsidé. Vi har miljöcertifierade produkter, egna fabriker, produktutveckling, egna laboratorier. Vi har laboratorier både i Alingsås och vi har laboratorier i Rörvik. Produktion och tillverkning av välkända varumärken. En fabrik i Alingsås och en i Rörvik. Vi omsätter ungefär i år 140 miljoner och vi ligger på en EBITDA-nivå på cirka 10%. Och det som är fokus nu är det tillväxt på agendan som gäller. Under de första 12 månaderna som vi har haft den här koncernen så har fokus legat på kostnadsreduktion och kassaflöden. Från 2014 framåt då ska vi titta på tillväxt, ökad effektivitet. Det är så vi driver den här verksamheten. Lönsamhet. Och ambitionen är självklart att bli marknadsledande. Vi har sett hur marknaden ser ut och vi ser att det finns en position, ett öga, ett hål i marknaden där vi kan inta att bli marknadsledande. Vi har då tre verksamhetsben. Vi ska se om det fungerar. Flytande, pulveriserat, pulverbaserat och i tablettform. Fabrikerna som är i Alingsås, Rörvik. Vi verkar idag på den nordiska marknaden, ej Danmark. Vi har distributionsavtal med leverantörer i Österrike, Polen, Tjeckien och Belgien. North Chemical fokuserar nu på fortsatt tillväxt på den nordiska marknaden. Självklart organisk tillväxt. Men den kan ligga på cirka 5%. Men vi måste också se till att växa genom företagsförvärv. Det är den strategin vi har nu framöver. Vi ser att det finns en marknad. Det är en konsolideringsmöjlighet i marknaden. Många små och medelstora företag, pulvertillverkare, flytandetillverkare etc. Stockholm, Lenhovda finns runt om. Med där många gånger ägarna är lite ja, 65-70 år behöver ske en viss generationsskiftning. Vi har sysslat med det här länge. Vi har sysslat med det sedan 1993. I de här fabrikerna. Vi vet vad kunderna efterfrågar. Vi har en kundorienterad forsknings- och utvecklingsavdelning. Vi arbetar väldigt nära våra kunder och vi tar fram produkter och koncept tillsammans med kunderna. Koncepten är många gånger kundens också. Kunden äger dem. Vi utvecklar även befintliga recepturer som kunden har till att den blir ännu mer miljövänliga och också ekonomiska för kunden. Tjäna mer pengar på kundens produkter. Vi har således kompetensen och erfarenheterna. Vi har laboratorierna och vi har fabrikerna. De är på plats, alltihopa. Här ser ni det första. Mitt inträde i branschen skedde 2009. Den här fabriken... Oj, ska vi se, kan jag gå tillbaka där? Ja. Fabriken ligger i mitten där. Ligger ungefär i detta området. Ner där. Där ligger pulverfabrik. Ett plocklager, flytande. Och där ligger kontoret. Ni ser här vilken miljö. Ni har en sjö här och sen ligger en sjö på andra sidan. Det är lite ovanligt för en kemteknisk industri. Några Nordens största företag och varumärken inom detalj- och daglighandeln är idag kunder hos Active Chemie. Vi jobbar med private label-konceptet. Vi ger kunderna möjlighet att utveckla och bygga sitt eget varumärke. Och vi tar hand om allting i processen från idé till färdig produkt. Och applicerar vi det till kunden, vad kunden vill ha, vilken emballage han vill ha, utseende, design på etiketten etc. Vi investerar dagligen mycket både tid och engagemang att utveckla ett sortiment som på längre sikt stärker kundens varumärke, profil och företagsvärde. Hjälper vi kunden med det, då har vi en bättre affärsrelation över tiden. North Chemicals kompetens om marknad, utveckling, lagstiftning, miljö och produktion av kemtekniska produkter levereras i en trygg helhetslösning till kunden. Exempel på produkter. Jag har tagit tre områden här. Här har vi hushållsprodukter, tvättmedel, diskmedel, allrengöring, flytande såpa.
Jag kommer inte gå in på några varumärken som finns bakom det här, för då har ni nog känt igen dem, men vi har inte tillåtelse att marknadsföra dem. Hygienprodukter, då talar vi om dufttvål, body lotion, handrengöring etc. På fordonssidan här borta har vi fordonsvård, spolarvätska, vaxschampo, fönsterputsmedel etc. Så det finns en stor flora av både produktområden och produkter inom respektive område. Sen satsar vi mycket på rent samvete. Ni såg naturen där fabriken ligger i Rörvik. Det är viktigt för oss att behålla den delen. Det är viktigt för oss att våra produkter också återspeglas i den här miljön. Och vi har under många år jobbat medvetet med att minska miljöfarliga komponenter i produkterna. Och vi har ett miljötänkande som genomsyrar hela verksamheten i bolagen. Från fabrikerna till utveckling av produkter och till leverans. Hur det här ska ske. Våra produkter är miljöcertifierade och det är en trygghet för kunderna och att vi då uppfyller alla miljökrav från konsumenter och andra. Fin bild, även om det är kallt ute. Här kommer en bild på Alingsås-verksamheten. Ligger mer som en normal fabrik, ligger i ett industriområde. En fyrkantig låda med en toppmodern produktion inuti med både lager och produktionslinjer. Ni ser här borta, här är lagret, ett höglager högt upp. Här är del av personalen, laboratorier, säljare, administration etc. Clean Partner, rengöring för fordon, industri och livsmedel. Satsar mycket på, är idag en av de större aktörerna med svanmärkta fordonsrengöring. Har också ett eget laboratorium, forskning, utveckling och miljöcertifierade produkter. Många välkända varumärken på marknaden. Och återigen, vi gör helhetslösningar för maskin, service, kemi och miljö för kunden. Mycket det handlar om. Tittar vi på Clean Partner så har vi fyra egna varumärken. Och det är då Snow Clean, välkänd sedan säkerligen 30 år. Ströbels likaså, True Test och Hiab. Vi säljer produkter under egna varumärken här. Och fordonssidan, då talar vi om automattvättar, när ni tvättar era bilar, högtryckstvättar, invändig rengöring i bilarna, ett komplett sortiment för fordon. Industritvättar, då talar vi om rengöringsmedel för grov nedsmutsning inom industrin, både manuell och maskinell rengöring i industrin. Verkstadsindustrin, ja då är det processkemikalier, aerosoler, specialprodukter för verkstadsindustrin. Ja, sen tror jag nöjer mig där. Ni ser här, man kan gå in på lokalvård, gör likadant, livsmedelsindustrin, restaurang, hygien. Det finns en mängd områden där det finns tillväxtmöjligheter. Men också det här med miljö- och kvalitetssäkring. Sysslar man med det vi håller på med så är det ju miljö är absolut det viktigaste. Kvalitetssäkring också mot våra kunder. Att vi levererar i tid, att vi levererar bra produkter, hållbara produkter till de här kunderna. Och vi har hela tiden jobbat hårt med att värdera miljöfrågorna i företaget. Och vi kommer fortsätta jobba med det. Bara på våra laboratorier så har vi 7 personer anställda som jobbar med de här frågorna. Och vi är också kvalitetscertifierade enligt ISO 9001. Och det innebär att bolaget noga analyserar och kontrollerar verksamheten ur kundens perspektiv. Så allt produkterna vi levererar alltid håller en jämn och hög kvalitet. Sen har vi en fartygssida också. Vi använder produkterna där, eget varumärke Marisol. Tillverkar rengöringsmedel och underhållsprodukter till den marina sektorn, industrin i Sverige och i Norden. Också miljöcertifierade och säljs under egna varumärket Marisol. Så ett eget varumärke som är välkänt i den industrin. Det här bolaget grundades 1986 och har Stena Line, Valenius Rederierna, Viking Line, Grimaldi, Finnlines med flera. Välkända stora kunder, men också kunder som ställer höga krav på oss som leverantör. Man får inte jobba med dem om man inte har hög kvalitet på sin produktion, sina produkter. Kundtyper, det undrar ni säkert. Vilka kunder kan det vara här? På våra private label-nivå så är vi inte tillåtna att berätta om exakt vilka kunder, vilka varumärken vi tillverkar åt de kunderna. Men kundtyper kan vi ta här. Och då kan vi titta på aktiv kemidelen. Ja, då har vi Bergendal, Rusta, ÖoB,
Swedol, Mekonomen, Tvättlina, Procurator och Alcrobeckers. För de flesta tror jag är välkända varumärken. Tittar vi sen på Clean Partner, fordonssidan, är då de egna varumärkena. Men vi har också kunder som Statoil, Volvo, Tools-kedjan, Remitec i Norge, Grunda, Tamermatic, Alcel, Vyt och ACP. ACP Polen, där har vi ett egen försäljningsverksamhet i Polen också. På den sidan, Clean Partner. Går vi sen till Maritec. Då har vi Valen, ja du har ju rätt upp innan så jag tycker att de behöver inte hålla på att dra igång längre. Men de har eget varumärke här. Vad jobbar vi nu med? Vi jobbar mycket med tillväxtstrategin. Det vill säga att den organiska tillväxten ska överstiga 5%. Vi har nu fastställt en ny matrisorganisation med gemensam säljledning och key account management. Vi har också infört ett nytt CRM-system för säljstödsidan som implementeras kvartal 1 2014. Vi tittar hela tiden på kostnadseffektiviseringar i produktion, inköpskostnader, hur vi kan minska försäljningsadministrationsrelaterade kostnader. Och gör vi rätt här nu så antas detta då förbättra vinstmarginalen redan 2014. Vi har beslutat oss med de här tre bolagen att centralisera då ekonomin till Rörvik. Och det är Kalle som ansvarig. Flytt av produktion. Vi hade tre produktionsbitar. En i Kristianstad, en i Alingsås och en i Rörvik. Kristianstad har vi flyttat upp till Alingsås. Och det var klart i september, oktober. Och det kommer få bra ekonomiska positiva effekter 2014. Sen måste man jobba med kapitalet också. Minskning av kapital och omsättningstillgångarna och effektivisera upp det här. Och det ligger också på att kan man jobba med de här tre delarna, då kan man förbättra vinstmarginalen ytterligare i koncernen och EBITDA. Detta ligger i våra fokusområden nu. Tittar man lite grann, vad vi gör, möjliga investeringar. Det vi har tagit själva, vi har tagit de flesta investeringar rakt över resultaträkningen. Vi har då investerat ett nytt styrsystem för tillverkning på ACP, Clean Partner. Vi har gjort det här nya CRM-systemet. Tittar man nu på aktiekemisidan så ska vi in och förbättra pulvertillverkningen, flytande tillverkningen. Pulvertillverkningen, då får man ett nytt styrsystem för ytterligare förbättra kvalitetssäkring. Och big bag-hantering, palettering, inplastning, djupställ etc. Tittar man på flytande, ja då kan vi göra en ny flexibel linje med flaskrensare, triggerdragare, fyllning, emballering etc. Gör vi de här grejerna rätt nu, då kan det skapa nya möjligheter för North Chemical att ta marknadsandelar inom dagligvaruhandeln och detaljhandeln och bland grossister. Syftet med de här investeringarna är som allting annat med investeringar. Vilken avkastning kan de generera? De här investeringarna kommer att generera bättre marginaler på befintliga kunder, men också större möjlighet att ta ny mark på kunder som vi inte har idag. Att investera på de här bägge avdelningarna gör också North Chemical mer intressant som helhetsleverantör igen. Förutsättningar för att nå de här målen vi har då nästa år, det är då att vi fortsätter växa organiskt och genom företagsförvärv. Det är att bolaget fortsätter arbeta med kostnaderna och lönsamheten. Det har varit den bästa vi kan, det är kostnader och lönsamhet. Vi har hela tiden jobbat på det och fokuserat på det. Där är vi riktigt duktiga. Att vi fortsätter investera i produktion och produktutveckling, annars är man inte med. Vi måste hjälpa kunderna att sälja mer, tjäna mer pengar också. Att vi också fortsätter utveckla den befintliga kundstrukturen. Kan vi sälja mer produkter i vår totala flora av produkter till befintliga kunder också? Det finns säkert någon kund som köper en och två produkter men som kanske har behov av tre, fyra av våra andra produkter också. Att North Chemical behåller miljö- och kvalitetsstämpeln. Det är ett sätt för oss att behålla våra stora kunder också. Att vi fortsätter jobba med den i närheten av våra kunder och att det genomsyrar hela North Chemical. Också det här med att vi fortsätter utvecklas inom hållbara produkter och produktion. Vi ser delarna här, miljö, produktion, effektivitet, lönsamhet, produktutveckling. Det är det vi håller på med. Det är kanske inte så himla sexigt detta, men jag tror att de flesta av er kan känna igen sig. Hur ser marknaden ut? Hur ser det ut för mig? Hur ser det ut för mina konkurrenter? Etc. Ägare och styrelse. Jag äger genom min grupp, Norberggruppen, 61,5%. LMK Venture, det är ett bolag baserat i Lund som har stort innehav i börsnoterade Axis. Har valt att gå in här.
Och vi har Nortel Invest. Det är ett bolag som ligger inom Svedia Capital med Staffan Persson. Och Staffan Persson och den här gruppen investerar i Eniro, DBS, Lexington, Sveab etc. Så det är två starka ägare vi har fått in här också och som tror på bolagsutveckling. Styrelsen. Tidigare var jag själv styrelseordförande, men ska man få kvalitet även i styrelsearbete vid ett noterat bolag så måste vi väsa upp, precis management, så måste vi väsa upp styrelsearbetet för att vara ett börsfritt bolag. Och då har vi engagerat Tormia Wennerholm, advokat, partner på Lindahls i Malmö. Jag har känt honom i 4 år. Thomas Landin, tidigare styrelseordförande Biltema-koncernen i Sverige och i Danmark. Kan mycket om detaljhandel, dagligvaruhandel, hur de inköpskanalerna ser ut. Sten Norinde har varit med oss i 1,5 år. Tidigare bankchef inom Nordea. Näringslivschef i Jönköpings kommun. Flygplatschef i Jönköping. Och sen mig själv också här nere, Stig Norberg. Och jag har mycket erfarenhet från bank och finans, bolag, förvärv. Till skapa tillväxt, turnarounds. Det är min bakgrund i det här. Äntligen en ny introduktion på First North. Tvättäckta erbjudan till alla er från oss i rengöringsbranschen. Ganska enkelt. Det ni behöver göra nu är att först och främst tackar vi att vi fick komma innan frågestunden. Det ni har att göra är att trycka på knappen och köpa aktierna. Så vi har förutsättningar att växa vidare med den här koncernen. Stort tack allihopa. Okej, jag tänkte börja med en liten fråga här. Jag förknippar det här med schampo och rengöringsmedel och sånt där med en väldigt stor marknad. Man köper ju väldigt mycket såna här produkter själv. Ni har en omsättning på ungefär 140 miljoner och det gör er till en av de 10 största i Sverige. Det låter som att det är någon annan utanför Sverige som producerar väldigt mycket av det här. Jag vet inte om det stämmer eller inte, men hur står era svenska produktion mot den utländska i den här branschen? Om jag svarar på det så är det ju så att det är jättestor och tuff konkurrens från utlandet. Men då pratar vi oftast om den sämre kvaliteten. Vi hörde tidigare att det här mittensegmentet börjar gå upp och det börjar gå ner. Det gäller även för vår bransch och vi ser ju att de som är lite top of the line börjar öka och det gynnar oss. Vad är det ni adderar här som man inte kan få i, jag vet inte, är det i Polen kanske eller någonstans nu? Vi kan göra det lite enkelt. Ja. Vi tar bort lite vatten. Jaha. Så kan man säga. Det är mycket vatten i de utländska produkterna och det innebär att man spar ut produkterna mer eller mindre om man gör det enkelt och förklarar det så. Okej. De är billiga alltså. Men om du tar schampot så här så rinner det hela vägen ner till tårna och du har halva flaskan förbrukad. Mm. Men har du riktigt bra kvalitet så tar en liten bit och sen faller det väl in i håret. Mm. Det är kvalitet. Okej. Får jag, vi har en fråga här framme. Vi sticker minnen. Ja, jag heter Karin Sjöblom och kommer från Växjö. Jag undrar var kvinnorna var i styrelsen. Jag såg inga här. Det är helt korrekt. Men du såg också att vi var bara 4 i styrelsen. Kom, det är en kvinna på väg in. Ja, vi vill vara 5 i styrelsen så vi har en plats och jag har diskussioner med en väldigt trevlig och duktig kvinna. Vi har en fråga till. Ja, först var det en liten fråga om det där med schampot. Det är väl slutkunden som bestämmer hur mycket vatten det ska vara i den. Ja. Men sen var det en annan fråga och det är att när man, det här är ju en form av processindustri, alltså att även om det är så att man köper in komponenter och blandar ihop då, i processindustri är det alltid så att ju större man blir ju bättre liksom konkurrensförmåga får man. Det är bara liksom transportfrågor och sånt där som börjar komma in, va? Och det vet vi ju att utlänningar nere i Europa, de kan konkurrera uppe och ni säljer där nere, alltså det kan gå åt alla möjliga håll. Och då är min fråga, vad är egentligen era liksom starka konkurrensförutsättningar? Alltså, vad är det som är specialitet alltså, när det gäller kunderna? För kunderna är ju liksom slutdistributörerna. Mm. Är det liksom att ni kan
förpacka grejerna och leverera dem billigare, eller är det att ni kan vara mer flexibla mot deras krav, eller vad är det för starka konkurrensdelar? Kalle, du kan nog svara ganska bra på det. Vi är väldigt breda och vi har ju möjlighet att tillverka både i pulver, tablett och i flytande form. Om vi kollar också då gentemot utlandet, så är det så att fraktkostnaderna väger ju väldigt tungt. Många av våra produkter, i synnerhet då när det gäller flytande produkter, så är det ju en hel del vatten i dem. Och vatten är ju dyrt att transportera. Sen vill jag stryka under en grej också där, att vi har väldigt bred kunskap och vi har egna labb med bred kompetens och djup kompetens. Och det är en jättestyrka. Jämför med svenska konkurrenter, nordiska konkurrenter, så vill jag också säga så att en jättestyrka för vår del är att vi har insett att det går inte att köra private label och label. Utan man måste särskilja de här bitarna otroligt mycket för att vara seriösa. Och det tycker jag vi har lyckats med jämfört med många andra. Ja, Stefan Wikholm. Jämfört med andra kemibaserade produkter så får man ju anse att rengöringsmedel inte är speciellt komplext. Och över årens lopp har det lett till att det har varit ganska vanligt att några kemister har startat upp rengöringstillverkning, alltså tillverkning av rengöringsmedel. Och de har startat i en källarlokal, ett garage, de har köpt in ingredienser, de har blandat, förpackat och sålt. Är det fortfarande en rätt sätt att karakterisera er verksamhet, eller är det någonting mer komplext ni gör? Det du säger, det stämmer mycket väl om man kollar 10-20 år tillbaka. Idag ser det helt annorlunda ut. Bara för att starta företag inom den här branschen så behövs det oftast tillstånd. Och tillståndsansökningar etc. tar väldigt lång tid att få. Du har också hela tiden miljöaspekterna i fokus. Du måste ha tillstånd för de bitarna också etc. Du måste kunna det här med kemikalieinspektionen och anmälningar dit etc. Och många gånger när vi pratar om det här med källastartande företag, så är det någon entusiast som startar upp etc. Men de har inte den fulla bilden, fulla kunskapen. Och ja, jag vill säga att det finns knappt den verksamheten idag att du startar upp på det sättet. Så att ni ser inte att det kommer in några nya aktörer i princip längre? Det har inte gjort det på ett bra tag. Det är väl snarare åt andra hållet, att i och med miljöfokus etc. här, och alla de här kraven på REACH och CLP etc. etc. som kommer här, så blir det än tuffare om du inte redan är inne i branschen. Så vi tror ju på konsolidering här framöver. Och ja, vi tycker att vi står starka inför det. Får jag bara fråga kring den finansiella utvecklingen här? Jag hänger inte riktigt med på vilken marginal ni egentligen har. Tittar man på 9 månader så ligger den ju runt 4%. Jag fick intrycket av att ni sa att ni kommer ligga på 10 på helåret. EBITDA ligger vi nästan på 10 på helåret. Ah, okej, då kanske vi pratar om olika marginaler. Det är ändå så att när jag tittar på aktiv kemi till exempel, ett av era största innehav då, så har det ju varit en ganska stark, markant försämring från 2010 eller något sånt där, under 11 och till 12. Och när jag tittar på Klino och de här andra, alltså det är en konkurrent till det, heter väl Klino. Någon heter Lehaga eller något liknande. Lahega. Lahega heter de. Man spårar en liknande trend där. Det är fallande lönsamhet under de senaste åren. Vad beror det här på? Och jag trodde liksom det var en ganska stabil industri det här. Nej, det är den inte. Det är Lahega som du nämnde här. Det är ett bolag på 230 miljoner baserat i Helsingborg. Mycket fordonsvårdsprodukter. De har ju valt en annan linje och de är fortfarande olönsamma och har väl varit olönsamma de sista åren, om du tittar bakåt. Tittar man då, och de är mer mot Clean Partner-hållet, konkurrent till Clean Partner. Tittar man sen på Clean Production i Älgarås, så har de en fantastisk anläggning. Det är jättefin med datoriserat och höglager och allting. Men har fortfarande inte fått någon lönsamhet efter många, många år. Och de har ingen volymtillväxt heller. Vi har lyckats se till att få lönsamhet i vår, positiva kassaflöden, reducerat kostnadsmassan, titta på kapitalbildningen, nettoskuldsättningen. Vi har jobbat med de frågorna.
Och det är för att vi ska försöka få en långsiktighet i utveckling. Vi ser ju på konkurrenterna, de små. Och vi kan se på de här som då ligger i ett par hundra miljoner. De tjänar inga pengar. Vi är bland de unika som idag tjänar pengar. Jag ska inte nämna fler som inte tjänar pengar. Men vi har goda förutsättningar att tjäna pengar, att jobba som vi jobbar. Och nu jobbar med synergierna i den här koncernen. På säljsidan, på administration, inköp etc. Marknadsbearbetning. Ja, men omsättningen på Aktiekemi har väl ändå minskat från 78 till 69 kanske miljoner eller någonting de senaste tre åren. Eller har jag läst fel? Nej, absolut inte. Nej. Det sticker vi inte under stol med. En stor del av den biten det är ju att vi har fokuserat för mycket på kostnadssidan. Vi har inte lagt resurserna på försäljningen. Och det innebär ju då att med tiden så tappar du. Och det är där vi har hamnat. Och vi har jobbat så för vi har tvingade till att ta de intressena att få ett bra resultat på sista raden. Kunna så att säga, stärka upp balansräkningen genom att amortera, betala av de skulderna som har varit till, ja, främst till tidigare ägare etc. Så att vi känner att nu har vi kommit dit här att vi tjänar de pengar som vi tycker är önskvärda. Men vi måste växa för att tjäna mer och bli så att säga långsiktiga. Det blir intressant att följa de närmaste åren här. Nästa anhalt är First North då. Tiden ute, tyvärr. Ja. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack.